Det här programmet heter Hjärtvänner. Det är ett program om förälskelse, ensamhet och drömmar. Drömmar om vänskap, närhet och kärlek. Det här programmet handlar inte om unga människor, men det här programmet handlar om dig och mig oavsett hur gammal du är. Därför att behovet av kärlek, sällskap och närhet dör aldrig ut. Vissa lär sig att leva utan det, andra ger upp och övertygar sig själva om att de inte behöver det. En del tror sig inte förtjäna det, men de allra flesta tänker på det. Och de som inte har i sina liv saknar det. Jag heter Magnus Silvenius Öhman och jag har rest land och rike runt, druckit litervis med kaffe, ätit kilovis med bulla och pratat med hundratals pensionärer mellan 65 och 90 år. Av de här kommer du att i 14 avsnitt lära känna 3 stycken män och 3 stycken kvinnor. De är alla pensionärer och när vi börjar är de alla singlar och ensamstående. Mitt uppdrag är att få dig att fatta att så länge man är frisk så blir ingen gammal. Man blir bara skrynklig. Och mitt uppdrag är att ge dem möjligheten att träffa någon ny. Kanske förälskelse, kanske en vän, kanske en hjärtevän. Det är därför det här programmet heter Hjärtevänner.